dagens säger vi ifrån Trysil i Norge. Alltså, jag och ett gott och blandat gäng på 12 andra personer är alltså i Trysil för en veckas skidsemester. Och målet är att försöka koka ihop någon liten vlogg från den här cirkusen eller kalaset som jag kallar det för. Ja, men det är superkul. Vi är faktiskt inne på dag 3. Eller dag 3 är avklarad när det kommer till skidväg i alla fall. Och vi är alltså ett stort gäng som aldrig har åkt skidor förut. Eller typ inte. Så vi är nybörjare hela gänget. Förutom min bror. Han får vara lite skillare. Han är den som är mest van av oss. Och det är kul. Det är väldigt kul. Men ja, häng med på den här lilla resan. Ja, säg något roligt. Hur tycker ni det går? Super duper! It's time for black. Black market. Black kids. We have gone black mountains. We're very proud. Jesus is with us. It's going very good. Oopsie! Okej, jag tänkte jag skulle börja med att i alla fall visa lite hur vi bor, eller vart vi bor. Det är ett riktigt mansion, alltså. Alright, here we go. Kom man in, den fina, fina Trysil Hittegränd. Den fina infarten. And here we have it. Voila! Ja, alltså det är riktigt stort och riktigt nice alltså. Och jag har 100% mina pjäxor på mig. Så det knastrar. Och man går som en hej kom och hjälp. Men. Look at these. Let's open up. Have a chit-chat moment. Vi är inne på dag 4 av den här skidsemestern, skidkalaset, skidcirkusen eller vad man ska säga. Och vi är då alltså 13 personer som är iväg på en skidsemester i Trysil, varav 12 av oss är mer eller mindre nybörjare när det kommer till
till att åka skidor. Så det är väldigt spännande. Spännande att åka iväg på sån här resa. Men det är också skönt att man är inte ensam på att vara nybörjare, som sagt. Men vi lär oss dag för dag, steg för steg. Vi trillar, vi hoppar upp igen och så kör vi. Vi tar det en bit i taget, men det är väldigt kul. Det är väldigt kul när man börjar få in svungen och tekniken i det hela. Och när man vågar släppa lite kontroll och så. Men det är så kul. Jag är en sån person som älskar när vardagsgrejer liksom blir någonting som jag kan koppla an till min tro. Och det har verkligen blivit många sådana grejer här nu under de första dagarna när vi åker skidor och sådär. Att jag är som sagt inget skidproffs, men de dagarna som har varit här, och från att vara nybörjare till att i alla fall ändå kunna stå på skidor och kunna åka några backar, så krävs det ändå att man, det krävs mod, det krävs att man vågar ge sig ut, det krävs att man vågar släppa kontrollen, det krävs att man vågar misslyckas, det krävs att man trillar för att sen hoppa upp igen, för det är så man lär sig, det är så man blir en bättre skidåkare, det är så man kommer framåt. Och jag tänker att det är så mycket samma som i livet i allmänhet och i livet med Jesus, att man måste lära sig misslyckas för att kunna hoppa upp igen. Man måste ibland våga släppa kontrollen. Man måste ibland våga ge sig ut även fast det känns läskigt. Även fast man inte vet riktigt vart man kommer hamna och hur det kommer gå. Och så. Och det tycker jag är kul. Ja, nej, men det är... Jag lär mig skidor. Men också livsviktiga läxor, kan man väl säga. Så det är ju två flugor i en smäll. Ja. Då sitter vi i bilen för att dra oss hemåt mot Uppsala. Ja, men som sagt, den här resan har då dragit mot sitt slut. 8 kanonbra dagar får man väl ändå säga. Och nu så är verkligheten bara runt hörnet! Kommer ni ihåg att jag i min sån här släppvideo, att jag började med YouTube, att jag nämnde att jag då har fått pengar från, eller ett stipendium från O'Brilliant som då skulle bidra så att jag kunde köpa en kamera? Here we are! I bought a camera! This is a camera! What do you think? Det är alltid spännande när man ska lära sig nya tekniska prylar, men
Vi får bara ta det steg för steg. Så länge ni ser någonting och hör någonting så är det väl ett gott tecken. Eller? Ja, det tror jag. Nej, men alltså. Vad heter det? Någonting som jag vill ska genomsyra hela min YouTube-kanal är ju min kristna tro. Och det har jag nämnt, men det är värt att nämnas igen. Och det är faktiskt det som är hela anledningen till varför jag gör det här ens. Och därför tänkte jag att jag skulle försöka i varje video, med betoning på att försöka, dela med mig av något bibelord. Det kan vara trevligt. Så denna gången så tänkte jag dela ett bibelord från Hebreerbrevet kapitel 10, vers 35. Och jag tycker att det är ganska passande på att vi har varit på skidresa och testat skidor för första gången. Och där i Hebreerbrevet kapitel 10, vers 35 så står det så här: ge inte upp er frimodighet, den ska rikligen belönas. Uthållighet är vad ni behöver för att kunna göra Guds vilja och få vad han har lovat. Ge inte upp er frimodighet. Uthållighet är det som ni behöver. Alltså det krävs en liten bit av frimodighet för att kunna ställa sig på skidor och våga liksom släppa lite kontroll för att få fart i backen och kunna lära sig att svänga och kontrollera skidorna och allt vad man ska göra. Och det krävs också uthållighet för att lära sig och bli bättre och bättre och bättre. Men det här tror jag är minst lika viktigt i livet. Att vi måste våga vara frimodiga och vi måste ha uthållighet. Ja, vilken start på året alltså. Vad säger skidläraren om sina elever? Får vi godkänt? Ja, över förväntan. Tack och bock, hejdå. Nu kör vi! Vi är egentligen hemma. Finally. Som man brukar säga, borta bra, men hemma bäst. Och det säger jag sannerligen. Nej, men det känns redigt gött att vara tillbaka i Uppsala och vara tillbaka i lägenheten. It has been missed. Ja, men ja, det här var ju då årets och kanalens till och med första vlogg. Och ja, man vet ju aldrig hur det blir innan man har klippt ihop någonting. Men det ska nog säkert bli någonting. Med det sagt så ska jag ta mitt galet. Jag ska ta mitt pick och pack. Jag ska ta mitt pick och pack och packa upp. Nej, men nu ska jag försöka vara redig här direkt och inte lägga mig i soffan och sängen och dega, för då kommer den här packningen aldrig komma upp, utan det kommer ligga här då i en vecka. Så nu ska jag försöka packa upp det på direkten. Det är ju alltid lika bra. Nej, men kul att du har kikat på den här videon. Har du riktigt bra och välsignelse över dig. Tjingelingi!